Men tjena! Här kan vi då se Nina i sitt naturliga habitat. Man får inte gå för nära, inte ställa för mycket frågor för då kan hon attackera. Det gäller nu att vi smyger oss långsamt fram och ber om att få åka hem. Och tar det jäkligt försiktigt. Abort! Vet ni vad det bästa är med att ha glasögon? Det är att man kan dra den här. Nina, fråga mig vad vi ska äta idag. Vad vill du äta idag? Kyckling. Men fråga mig. Vad ska vi äta idag? Jag vet inte. Jag kommer ifrån vad jag säger. Nummer 1. Lunch med kompisar. Nummer 2. Köp och supportergrejer från ditt favoritlag. Ja, det är gott. Nej, det var det bra så tack. Välkommen till knappen. Nummer 3. Beställa glass på McDonalds. Intressant, spännande, kul. Nina köper en ny MacBook. Jag tror jag tar och avslutar videon där. Tack för att ni kollade. Ni får gärna trycka på den där knappen om ni vill. Och shit, är du bakom mig. Vi hörs, hejdå!